Hallå allihopa! Ja, men hej allihop. Välkommen till Spöken på bild del nummer... Jag tror det är 3. Det är 3 nu. Ja. Måste säga tusen tack för de 2 andra avsnitten som alla kommentarer och alla gillar, alla delningar. Märks att det här är populärt och det är superkul. Ja, alltså det är helt otroligt. Och kommentarerna folk ger, det är helt underbara. Ja, och det är lite grann det som är syftet med det här. Att vi tillsammans ska komma fram till det. Men vad är det som syns på film eller bild? Mm. Och innan vi startar dagens avsnitt så tänker jag bara säga att tack till alla som har lyssnat på vår podd också. Så tack även där till alla fina kommentarer. Och har ni inte lyssnat på podden så finns det ju i beskrivningen här nere. Precis. Ja, idag då har vi faktiskt 5 färska... Ja, vi kanske inte fått in dem precis just nu. Vi har fått in väldigt mycket klipp och bilder. Så vi kanske har fått in skicka. Vi försöker ta det i hyfsat bra ordning. Men det är 5 filmer idag vi ska analysera tillsammans med er. Yes. Vi har valt ut dem. 5 lyckliga. Så jag vet inte, vad säger du? Ska vi bara... Nej, vi hoppar rakt in i det. Vi kör på. Vi kör på. Som vanligt när det gäller filmer och bilder så förutsätter att ingenting är fejkat, trixat med, utan att ni verkligen skickar in det ni vill ha svar på. Att det är legit, äkta bilder och filmer. Ja, precis. Nej, det är det som jag tänkte säga till Tony. Legit. Vad är det på svenska? Ja, äkta. Typ. Ja. Inte förfalskat. Nej, och att man inte har manipulerat bilderna, för det blir inte så roligt. Eller filmerna. Och är de det, och ja, men då är de ju det tyvärr. Men det blir inte lika roligt tycker jag. Nej. Vi tar dem här, vi tittar på dem, vi analyserar dem tillsammans. Så kommer vi fram till en slutsats. Mm. Och oftast är det så, om det är någon som försöker, vi brukar ofta upptäcka det också. Ja. Det finns ju lite tricks att komma på det där. Vi hade ju någon som hade en fiskelina på tavlor och sånt där. Och sånt där ser vi ju. Ja. Men det är det vi har tänkt också. När vi la ut den också, den la ju faktiskt ut på Spöken på bild. Mm. Och vi tänkte så här, men okej, nu ska vi se så hur folk tittar här. Och ni alla såg det. Ja. Det var jättehäftigt. Ja, jättebra. Och så är det. Så att, men tack till alla som har skickat in filmer och bilder. Fortsätt gärna med det. Och det gör ni till info@laxton.se. Yes. Nu tycker jag det är dags att starta dagens avsnitt och vi börjar med klipp nummer 1. Det här klippet är då filmat i Kalix, faktiskt uppe i nästan våra trakter, hemtrakter Kiruna. Och då skriver hon så här att filmen jag spelar in är hos mina föräldrar i Kalix. Kvaliteten är lite dålig då jag spelar in med min mobilkamera. Det finns 2 anledningar till att personen slutar filma, för det bryts en gång där. Då fenomenet jag kallar upphör under någon minut för att sedan börja igen. Denna kväll är endast jag och min pappa hemma och vi sitter båda i soffan i vardagsrummet. Bredvid mig ligger deras katt som även han är väldigt intresserad av vad som händer, men ligger blickstilla och bara stirrar. Då tycker vi kolla och se vad det är som händer. Den bytte ju helt riktning av gungan. Ja. Men gud vad länge den gungan också. Kanske den allra mest överlägsen. Det är länge sedan han gick förbi där. Han gick inte förbi där, han gick ut i hallen. Ja, som vi ser här, det är ju en tvättställning kan man väl kalla det. Det hänger en massa tvätt och det är ett snöre som hänger ner och som börjar, ja men den gungar lite grann, så ut som att den nästan går i cirklar. Ja men vad kan det här bero på? Alltså min första tanke är ju kanske vinddrag. Om man ska tänka på de naturliga förklaringarna, att det är det som påverkar att den snurrar runt på det här sättet. Eller gungar på det här sättet. Katten är uppmärksam på det. Tycker det är intressant. Djur är känsliga för saker som rör sig. Oavsett om det kanske är naturligt eller övernaturligt. Hon säger att det slutar och sen hoppar det igång igen. Det kan ju också tyda på att det är kanske någon form av vinddrag. Det är som det första jag tänker på. Ja, precis. Det är faktiskt det jag också tänker på. Vinddrag där. Det är ju som sagt, den är ganska inzoomad just bara på torkställningen där. Man ser inte riktigt vad som finns runt omkring. Ja, det är ganska intressant. Det är ingenting annat som fladdrar. Det hänger ju fler saker där. Ja, det är sant. Men det är just bara den. Men det är ju som sagt, den kanske är lättast för vinden att påverka. Tittar man också så är det som en liten glipa, om man nu tänker hur vinddrag skulle kunna passera mellan kläderna. Det är som en, ja men tänk en dal med berg. Så får du vinddraget i själva
passagen. Så det skulle ju kunna vara därför då. Nej, men det är ändå intressant så sätt att det man skulle vilja haft, man skulle haft lite mer av rummet. Lite mer hur det ser ut runt omkring. Nej, men jag kan läsa vidare. Hon har skrivit lite mer kring det så kanske vi kan komma fram till en bra slutsats här. Att bakom denna tvättställning rakt fram är en korridor och några sovrum, toa och en garderob och till vänster är hallen. Ställningen står framför en kamin. Denna är dock inte igång och inget vinddrag kommer från den. Vi sökte även förklaringar på vinddrag från andra håll. Vi öppnade och stängde dörrar men ingenting påverkade alls. Det ni ska fokusera på är snöret i grått som gungar och mitt i alltså stannar den tvärt. Och då var då hon slutade filma och så började hon filma en gång till då. Mitt i alltså kunde snöret också byta håll. Det lustiga är att inget annat rör sig. Det var det vi pratade om innan. Yep. Vilket det borde ha gjort. I andra delen av snöret var det helt stilla. Känslan vi båda hade var att något sökte vår uppmärksamhet då ingen av oss kunde sluta titta på det. Kan tillägga att det hänt en hel del grejer i vårt hus. Vi har även haft ett medium som städat ut huset för ett antal år sedan då aktiviteten var som värst. Och då var det tydligen aktiviteter både som dag som natt där då. Vissa saker fanns det naturliga förklaringar till men andra gick inte att förklara. Så det är ju, får vi lite mer information här nu. Så att tydligen händer en massa saker i det här huset. De har haft ett medium där som har städat eller rensat. Det som vi observerar innan så ingenting annat rör sig men snöret rör sig. Ja, det hänger ju med snören där. Alltså det här är väl ett förkläde vad jag kan tänka mig. Ja. Du har ju den här grejen du hänger runt halsen också, snöret till bredvid där. Men det är ingenting som rör sig. Men det är ju som sagt, vad ska man säga? Jag brukar kalla det så här, du är på den paranormala alerten. Mm. Genom att de är du upptäcker de här små tecken som du får. Om de ändå haft den aktiviteten och de har haft ett medium där och helt plötsligt börjar den här indikera. Och du blir uppmärksam på det hela tiden och du märker det här. Okej, varför den här just när alla andra är ett still? Starkt jobbat av dem egentligen att bara upptäcka det här. Jag menar, vem bryr sig egentligen om det är någonting som ligger och gungar på en torkställning inomhus? Det tänker man inte på. Nej. Om man inte är på den där paranormala alerten. Ja, det var ett nytt ord. Ja. Men så kan det vara. Men som sagt, de beskriver ändå att de har försökt påverka det med olika vinddrag, öppna och stänga dörrar och ingenting händer. Sen kan det ju sagt, det kan finnas ett naturligt indrag i ventilationen, man vet inte riktigt. Och det är svårt. Men ja, min teori just nu i alla fall är väl, trots att de har saker som händer så är det nog kanske, eller lite delad där, för att ingenting annat rör sig så är det lite märkligt. Men man får inte någon riktigt bra bild över hela rummet. Det gör att jag blir lite osäker. Ja, nej, precis. Jag följer med dig på det svårt. Men jag tycker så här, vi lägger ut den som den är. Och så får folk kommentera vad de tror. Det är kanske fler som har upplevt det här, att det är saker som gungar i deras torkställningar. Så vad tror ni hörni om första klippet? Är det här normalt eller paranormalt? Eller ja, skriv er teori och kommentera jättegärna. Då är det dags för klipp nummer 2. Det här är inskickat från Elvira och det är från ett ställe som jag tror nästan alla känner till. Alltså det finns ju 2 ställen i Sverige som man pratar om. Det är ju Borgvattnet och det är Frammegården. Och det här stället är Frammegården. Där har vi varit några gånger. Och som sagt, Elvira skickade in det här och då skriver hon att jag och min vän övernattade på Frammegården i oktober. Vi tänkte att vi inte skulle höra någonting onaturligt utan mest bara att vi skulle bli rädda. Men jag lovar, det blev vi. När vi kom fram till gården så gjorde vi oss hemmastadda och skulle sedan åka upp och handla mat. Då lämnade vi kameran i köket och sen en annan lämnade vi vid den här likbädden där nere. Under dessa inspelningar så var de alltså inte i stugan. Så hörni, vad hände på Frammegården? Vi kollar. Ja hörni, där såg vi alltså klipp nummer 2 och filmat med en mobilkamera på en skärm, dataskärm egentligen då, från Frammegården och vi är i köket i Frammegården. Jajamän. Kameran står ju nästan direkt när man kommer in till höger, det är ett bord och så en liten som hylla där så den står. Och den filmar mot hörnet, mot det röda skynket. Precis. Och det knäpper och det smäller och låter som att någonting dras nästan. Vad kan då detta vara? Jag ska ju titta ur den paranormala teorin först. Okej. Ja. För det här är ju ett ganska intressant ställe. Vi har ju fångat barnröster här. Vi har upplevt saker i det här huset, inte bara en gång utan säkert 15 gånger på att säga. Det är många gånger vi har varit där. Men här har vi någonting som, hade du varit där själv och det här sätter igång, då hade du blivit lite rädd. Det kan jag tänka mig. Och det är som de skrev också, att det hände saker när de var borta. Det är ju jättebra att de satte ut kamera. Att de la en kamera och inte bara ljudupptagning. Det är ganska intressant. För då kan man också analysera om det är något som rör sig i rummet till det här ljudet. Alltså det är jättebra. Men vi vet ju ungefär vad det här kan vara. Ja, för att vi har ju lärt oss huset nu. Ja. Och vissa saker är ju av naturlig orsak. Allt är ju inte paranormalt på långa vägar.
Och så är det ju alltid med alla ställen vi åker till. Det här lärde vi oss faktiskt lite grann under när vi var och spelade in med Aftonbladet. Första gången då Frank Andersson tyvärr inte med oss längre. Fantastisk person får vi säga för det första. Så härlig man får jag säga också. Absolut. Och sen var det 2 andra, Aina och Annika var med där också. För det här hände redan då, det är många år sedan det här. Vi var där 2015, 2016, nu minns jag inte riktigt året där, men det var någonstans här i början. Och då hade vi också det knäppande ljudet, inte lika mycket dock. Nej. Så vi hade lite svårare att lokalisera det. Men det här kommer ju från en pump under köksbänken egentligen. Precis. Så det är en växlare som går, som lever om på det här sättet, som slår och bankar och tyvärr stör lite grann tycker jag nu huset. För det här är mycket andra saker som händer. Jag tänker på barnröster och sånt man vill fånga. Och det här är ju ett naturligt ljud som är ganska högt som ekar igenom huset. Nej, precis. Och du kan ju tänka dig om du står på övervåningen och börjar höra det här. Då kan du ta det som att det steg på bottenvåningen. Nej, det är synd. Den här skulle ju inte suttit inne i huset. Nej. Den här skulle faktiskt placerats utanför. Det som är märkligt ändå, jag minns inte, det kan vi gå tillbaka och kolla våra klipp. Jag minns inte att det här ljudet fanns när vi gick i köket när vi var där 2015. Nej. Första gången du spelade in. Nej, det kan jag säga redan nu, för vi fick aldrig det ljudet då. Nej. Jag tror så här också, att vi använde inte vattnet i huset. Nej, det var ju tidig säsong. Du har helt rätt. Vi hade ju bara toaletter och vatten utanför. Precis, och vi använde aldrig vattnet inomhus och vi hade aldrig igång den här pumpen. Vi använde den inte överhuvudtaget. Det var svinkallt när vi var där. Vi fick 12 säckar ved för att hålla värmen där inne. Och ja, det här huset har säkert utrustats nu med bättre element och sådana här saker. Det tror jag nog. Ja. Jämfört med vad det var då vi var där första gången. Ja, så att ja, men tyvärr är ju det här en naturlig förklaring som vi vet orsaken till. För här har vi varit så pass många gånger och har själv hittat det där också. Yes. Lite synd. Men det är ju för det är ett spännande hus annars. Ja, definitivt. Det är som sagt, vi har ju varit där och spelat in så många gånger och vi får ju alltid nästan nya saker när vi är där. Mm. Men det här är lite synd att den är i byggnaden. Den skulle faktiskt placeras utanför i ett eget litet skjul, isolera det skjulet och ha det utanför. En bit ifrån huset och så drar man in istället rör helt enkelt. Bara för att få bort de här störmomenten. Det där är inte roligt. Jag tänkte hon ligger och sover också. Ja. Så börjar... Ja, men det låter ganska högt och väldigt... alltså för den här pumpen. Så att kanske gå och bygga bort också. Som sagt, en naturlig förklaring på den. Så jag tycker ändå, om inte ni har någonting annat, ni kan gärna skriva om det är någon annan teori ni tror. Men annars tycker jag vi går vidare till klipp nummer 3. Då kör vi klipp nummer 3 och det här ska vi se nu. Vi ska titta på, jag läser innantill tycker jag. Hej, vi fångar detta ganska ofta på vårt övervakningssystem. Ofta samma tider. Vad kan detta vara? Ja, som vi ser, inspelat i oktober. Vi vet ju inte riktigt var den här filmen kommer ifrån, men det ser ju onekligen ut som att det är massa snö som åker förbi kameralinsen. Det här är jävligt svårt. Jag menar, tittar vi datumet där, vi är i oktober, det kan vara, är det i norra delen av Sverige så är det mest troligt kan det vara lite snö. Men är du med söderut kan det vara ett litet lätt regn också, som vinden plockar. Som vinden plockar runt här, de här, säger vattendropparna. Men det är ju som sagt, det är ju det här. Vi har inte så mycket mer beskrivet, va? Eller? Det finns lite till. Jag kan läsa till här och personen själv skriver att ja, men kan det här vara orber? För vi har kollat efter insekter direkt vid notiserna, men det är inga insekter alls, så det är väldigt förvirrande. Vi har annars mycket aktivitet överlag i vårt hus. Vår mellersta påg låter lite från Skåne. Då är vi nere i Skåne. Ja, mellersta påg pratar om diverse människor, vuxna som barn, snälla och mindre snälla. Så att det händer saker kring det huset eller i huset. Och är vi nere i Skåne, då kanske det här är regn då som passerar. Men det är lite märkligt då att de inte ser, de får ju notiserna på att det är något som dyker upp i systemet, men de vet inte riktigt vad det är. Och regnar ute, då borde man ju själv, då kanske man borde ha skrivit att det regnar ute, så då kan man ju få en sån förklaring. För det är det som reflekteras annars i linsen som gör att det ser ut som är ljusfenomenen, men det är ju bara reflektioner av vattendropparna. Ja, nej, men vi kan ju också titta ur den paranormala teorin faktiskt lite grann här. För de upplever ju saker i huset. Pågen upplever ju saker att han känner av. Så jag förstår att de tänker, är det så här mycket andlig aktivitet utanför huset? Är det han känner av? Är det det vi får bild på här? Men jag skulle ju som Tony säger, vi sätter faktiskt en naturlig förklaring på det här. För vi har ju sett det här tidigare. Vi har ju haft kameror ute i skogar och överallt, vindar och allting. Det här är faktiskt nederbörd. Antingen av snö eller av regn.
Den flyger lite lätt runt omkring. Det är på grund av att det blir en annan vindvirvel vid husen. Det är därför de far runt omkring. Hade det varit snö och regn och lite tyngre så hade man sett det bara falla. Men här tror jag vinden också träffar huset och då skickar de dem olika håll hela tiden. Ja, så att nej, men det är nog så det får bli. Men samtidigt får man inte ta bort den känslan som ni har i huset och att eran son upplever saker. Ja, men det finns jättemånga olika saker kring det här egentligen. Nederbörd kan vi ha. Vi kan ha en fläkt på insidan. En ventilation som blåser ut från vinden. Partiklar som kommer precis som det ser ut så att det skjuter ut från byggnaden. Så det är mycket saker som vi måste titta på. Faktiskt säga att det är en logisk förklaring till det. Men det som du också sa. Fortfarande finns det ju det här med att de upplever. Han speciellt upplever. Det kan ju inte vi ta ifrån er. Det förstår vi. Det är en känsla som han just har. Det man skulle kunna testa i samband med det här när det här väl sker, det är kanske om man har någon form av mätare, någon form av instrument att faktiskt försöka dokumentera det samtidigt. Att det blir jättehöga EMF-värden när det här sker. Eller att någonting annat händer, statiska fält eller så. Så det kan vara lite tips så när det här sker. Men som sagt, vad tror ni om det här klippet? Är det normalt eller paranormalt? Skriv gärna i kommentarsfältet. Yep. Då är det dags för klipp nummer 4 och det här är inskickat från vårt grannland Norge och en kille som heter Geir. Och han skriver så här: har funderat på vad detta kan vara på övervakningskamerorna. Det är alltså ett till klipp med lite övervakningskameror. Har även haft EMF-utslag samtidigt som detta visar sig. Så det är ju lite intressant. Så vi kollar på det. Yep. Ja, som vi ser här är ett klippet inspelat i maj i förra året. Så konstigt, men det var förra året, 2020 ja. Och det här klippet är faktiskt också inspelat med mobil mot en datorskärm. Just det, ser vi också. Ja. Och det är bilar som står där och man ser de här prickarna som kommer åkandes över skärmen. 4 stycken hyfsat i synkroniserad linje och ungefär samma avstånd mellan de 2 punkterna som är. Och de åker från uppifrån hörnet eller i början av ovan skärm ner mot hörnet och tillbaka lite grann. Och då är frågan, vad kan det här vara? Först när jag såg klippet tänkte jag, men blir det någon reflektion från när han filmar själv nu här på dataskärmen? Men jag tror inte det. Jag tror att det är i själva övervakningskameran. Ja, nej, alltså det här är ju lite speciellt att få, när man fångar något sånt här också så är det jättesvårt att sätta det i proportioner. Man ser de här ljusprickarna som far omkring här. De ser stora ut, men är de stora? Men jag tycker det är fascinerande också det här när han har fått EMF också här utanför. Det kan inte, det är ju lite speciellt. Undrar om det har kommit och gått, det vet ju inte heller riktigt. Nej. Men sen dyker det här upp. Men det är ju som sagt, när man tittar på det här och man tittar på det några gånger och då börjar man förstå ungefär vad det här kan vara. Tittar man på det också så tänker jag, vi har en stark ljuskälla längre bort där. Yes. På en fasad. Det ser ut som att det var någon form av regn eller duggregn för bilarna ser lite blöt ut. Man ser på vindrutorna på fronten att det är lite blött. Troligtvis. Eller någon form av kondens. Och då är vi tillbaka där igen återigen. Att är det lite fukt i luften och en reflektion kommer, studsar sig rätt så att säga med både egentligen vind och regn mot en yta som kanske kommer reflekteras från bilarna eller från byggnaden och träffar rätt, så kan ju sådana här naturliga fenomen uppstå. Det som är lite intressant ändå, nu är inte det statiskt här, så det är det som är lite svårt för oss att avgöra. Hade vi bara fått själva klippet att det inte är filmat på skärmen, för nu rör han ju telefonen samtidigt och då flyttas ju de här prickarna också. Det gör det också svårt att avgöra lite grann, men vad är det som är det så i klippet eller är det för att han rör kameran som
prickarna flyttar på sig på det sättet. Så, men jag tycker ändå det är intressant. Det är ändå en snygg linje. Det är 4 stycken som sagt synkroniserade prickar med rätt avstånd mellan varandra. Och om det skulle vara något paranormalt. Nu tänker lite mer kanske på det här på mig lite grann. Har du sett de här UFO-klippen? Ja, absolut. På himlen, i horisonten man ser de här åka. Ja, precis. Men det är som sagt, jag tror inte du säger det genom en övervakningskamera. Men det, jag säger, när jag sätter den logiska stämpeln på det här. Det är som du säger, det är fukt ute. Vi har faktiskt någonting som ligger framför kameran. Och det ska jag kunna säga att det är spindelväv. Och det är det som gör också att det sitter vattendroppar i det här. Och när vattendropparna träffar den här spindelväven så då reflekterar IR:n tillbaka och då blir det skarpa ljus. Och så blåser det kanske lite grann att det rör sig. Precis. Skulle kunna vara en förklaring också. Men det är som sagt, jag tror jag sa att han filmade mot en datorskärm, men det är ju som sagt han filmar mot en mobil skärmen i alla fall. Det är som du också tog upp den teorin att när han flyttar kameran kan det vara det som gör att de här reflektionerna syns. Det vore bättre om man hade skickat in bara vanliga originalklippet egentligen. Ja, då hade man sett det på ett annat sätt. Ja, hade vi sett det på ett helt annat sätt. Men det är som sagt, jag skulle nu nästan till, jag sätter 99,9% säga att det är ett spindelväv som far där ute. Det sitter droppar i det. Och precis framför IR-ljuset. Det sitter säkert droppar hela vägen, men just här IR-ljuset, eller det ljuset där bort ifrån är så reflekterar tillbaka. Som träffar de här dropparna och ger den här skarpa. Men vad tror ni där ute? Är ni också som Niklas 99,9% säker på att det här är naturligt? Så kommentera gärna det. Eller har ni någon annan teori? Ja, kommentera det också. Då är det dags för det sista klippet på det här avsnittet. Och men jag läser så här att i måndag så fick jag hem den här bilen av mina barns pappa. Vad tror ni detta kan bero på? Kan du starta den igen? Du busar? Titta lamporna på saken. Lägg av! Nej, jag startar om du är här. Maja, starta om du är här. Du är här. Maja, gå ut lite och lek. Ut och lek med dig. Bilen. En gång till. Lägg av! Lägg av! Mamma, om jag startar 10 gånger så slänger vi den! Nej, en gång till. Ja, som vi ser här och leksaker och barnleksaker, det har vi haft med förr här i Spöken på bild. Och det vi ser här så är det ju en bil, en röd bil här som går igång med både ljud och blinkande lampor. Så då är frågan, vad kan det här bero på? Ja, nu sitter jag så här lite speechless. Alltså, det är ju jävligt häftigt. Jag vet faktiskt inte. Jag är lite så här, varför går den igång på kommando? Ja, men det är intressant för hon ställer ju ändå frågan, kan du göra det en gång till? Och gör inte bara en gång, gör det flera gånger och den går igång. Om vi tittar på en logisk förklaring. Visst, det kan vara något glapp här nu med själva elektroniken i den här. Det kan vara batteriet som också glappar. Jag läser in lite mer text. Vi har fått mer skickat till oss så jag läser upp det. Barnen har haft dem sedan de var små och de har aldrig startat av sig själv någon gång enligt både pojkarna och pappan. Har själv varit där och aldrig har den låtit. I onsdags kväll, nu vet jag inte vilken onsdag, men onsdags kväll så började den låta helt av sig själv. Och då köpte hon dagen efter helt nya batterier och tänkte att det var fel på de andra. Och samma kväll som vi bytte batterier så började den igen. För precis 1 år sedan så dog våra gamla katter. Den ena katten, Maja, har vi sett vid 2 tillfällen, annars har vi inte märkt någonting övernaturligt här. Vi tror att det kanske är katten som håller på och leker med den här
leksaken. Det kan ju vara det är ju häftigt sammanträffande, det är precis ett år sedan. Hon byter batterier precis som man ska göra, för det kan ju vara problem med batterierna, att det håller på att laddas ur och att de blir trötta, att det här händer, att det blir lite fel signaler till elektroniken. Men nu har hon bytt batterier, så det är nya färska batterier. Det här har aldrig hänt innan. Men man får också komma ihåg att bilen är gammal och de har haft den i många år. Den har blivit sliten säkert. Så här kan det ju ha hänt någonting med komponenten som gör att det blir någon fel i dem. Ja, alltså, ja absolut. Men jag vet att nu sitter du och drar upp den här, vad ska man säga, den vetenskapliga teorin kring det hela. Jag sitter inne fortfarande med det paranormala. Jag funderar om det kan vara en katt. Det är jag nästan tveksam till. Det jag tror är ju att det är någon som försöker göra dem uppmärksam på att jag är här. Visst, det kanske är katten, men jag tror det är någonting annat som förstår hur den funkar. För att när hon ställer en fråga, kan du busa igen? Ja, just det. Det är nästan som att hon ställer det till ett barn. Hon ställer det till, eller säger man så till katten också? Nej, det är sant. Hon kanske inte tänkte på katten just då, om det nu är. Jag vet inte om katten kan få igång, det kanske de kan. Men. Nej, för det ska man inte stoppa under stolen heller. För om hon har en känsla av att det är någon som är där och busar, och då skulle jag nästan vilja säga att hon tror att det är ett barn som är där och härjar. Men visst, det är en barnleksak. Men jag kan, som du säger också, om det har blivit glapp i den här, är den här röststyrd? Eller att den aktiveras om du rör vid den? Förstår du vad jag tänker? Mm. Är det då den sätter igång? Att den ligger där varje gång de säger någonting så är den så känslig så att den vibrerar till. Men det är ju som sagt, det kan ju vara, alltså om vi pratar om den logiska förklaringen, då är det ju ett mail functure med själva elektroniken. Ja. Men pratar vi det du är inne på, Nicke, det här med att det paranormala, att det är det också. För det sker ju på kommandon. Det är ungefär det vi brukar göra när vi kör varandra ut. Man vill ha det bekräftat flera gånger om, inte bara en gång. Jag säger så här, barnen tycker det är obehagligt, det hör man ju. Ja, det hör man ju också. Ja, och de säger, då slänger vi den. Vi gör oss av med den. Och jag menar, vi ska nog också lyssna på deras känslor de gör här. Till slut så börjar hon också skratta, för hon får inte ihop det här riktigt. Så varför går den här igång? Men jag tycker också vi ska lyssna på hur hon ställer frågorna. Det är ganska viktigt. Ja. Kan du busa igen? Kan du göra det här igen? Jag vet inte, jag har nog inte ställt sådana frågor till en katt, utan jag tror vi ska gå på känslan att hon tror faktiskt det är en individ där. Och barnen reagerar också ganska starkt på att det är någonting som påverkar den. Det här är lite för mycket för många av de som står där. De blir så exalterade när det säger släng den. Ja, men jag tror också det, som sagt, det här med kattteorin som hon hade, jag tror den kom i efterhand med ett år. Jag tror inte hon tänkte på det just när hon filmade att det var en katt, utan det kom, hon satte nog själv det i att det var precis ett år sedan katten gick bort då. Nej, precis. Men det är intressant, jag tycker det sånt här är spännande ändå. Det har ändå med teknik att göra. Hon ställer kontrollfrågor, det sker igen. Jag tycker hon ska faktiskt vara mer uppmärksam på andra saker också, andra leksaker. Ja. Har man fler så placera ut dem och se om det är några fler som ska bli påverkade. Då har vi definitivt någonting som rör sig där inne. Det som är intressant också, det är att veta, hände det här efter? Eller var det bara just den här kvällen och sen aldrig mer? Det är också intressant att veta. För då blir det också lite mera åt det paranormala hållet, att det bara skedde just då. Ja. Under den här korta stunden. Yes. Jätteintressanta 5 klipp, och som sagt det här sista klippet, vad tror du om det? Är det paranormalt eller är det normalt, eller vad är det som påverkar den här leksaken till att spela på kommando egentligen då? Ja. Det här var alla klipp för det här avsnittet, och jag hoppas att ni gillade dem, och vad är det ni tycker sticker ut lite extra? Ta gärna och kommentera och sätt eran teori på vad det kan vara. Jag börjar så här kommentaren. Leksaksbilen. Då är det dig som sticker ut mest till exempel i kommentaren. Och sen kan ni ranka alla andra. Men det är bra. Ja. Gör en topplista. Gör en topplista. Vad ni tycker var mest intressant här. Och har ni som sagt filmer eller bilder som ni vill skicka in till Spöken på bild som vi analyserar tillsammans med er, så gör det gärna till info@laxton.se. Och allt som skickas in, det förutsätter vi att det är okej att använda i Spöken på bild. Ja, precis. Vi kommer blurra alla ansikten. Alla ansikten kommer blurras. Alla foton kommer blurras. Men det bästa är ju att inte försöka filma det om det inte behövs. Nej. Så som sagt, skickar ni in det så tar vi det för att ni ska tillåta oss att ha med det här. Ja. Tusen tack för att ni har kollat på det här avsnittet, så ses vi i nästa. Spöken på bild.